jättefint. Hon släpper fint. Oj! Hon gjorde en mimik. Hade tur, han har gått alla filmar undan. Filmat vi ramar i botten. Hej! Hej! Fan. Och jag ryser. Det var snyggt. Det var snyggt som fan. Ja, jag stod ju med mig. Annars tycker jag allting är lite det är utmärkt på allting. Det står jag för idag. Hon börjar jättebra rondering, bra tempo, men tyvärr så missar hon ju sista eller femte. Jag hamnar på god på den. Bevakningsståndskall. Kvinnor som börjar fälla nästan före här. Tät och fin bevakning och bra ståndskall. Hamnar på utmärkt. Förhindrar en flytt. Ligger tryggt och fint. Snabb bil, fullt fast bett, bra släppande. Bra efterbevakning, hamnar på utmärkt. Förhindrande flyttförsök. Samma där. Direkt i fullt fast bett, bra släppande, hamnar på utmärkt. Avvärjande. Ryggtransporten och en bra position. Det man kanske önskar att de kunde ha lite mer pejling på figuranten. Hon nästan för kolla dig mer än figuranten, men hon tappar lite, men det hamnar ändå på utmärkt. Överfall under ryggtransporten, snabb, fullt fast bett, bra släppande, hamnar också på utmärkt. Angrepp under hund under rörelse. Full fart, inga tveksamheter, pang på bara. Fullt fast bett, bra släppande och bra sidotransporter, hamnar på utmärkt. Summa idag 99 poäng.